Det är ju så att vi får över DNA-profiler från andra EU-länder enligt vårt avtal i och Vi kommer att, göra, att gå över tillsammans med Danmark under november nu eller 1 november. Och under november så kommer vi köra mot alla danska spår och träffa. Så att vi kommer att få svar ganska snart på om det är så att vi har spår i Sverige som har knytning till detta fallet. Hur menar du då? Vi är mot ett antal EU-länder sedan 2013 och de kör man ett land i taget. Och det som nu händer 1 november är att vi ingår avtal med Danmark och kopplar ihop oss med deras DNA-bas. Där våra spår som vi inte får träff på i Sverige jämförs med personer då i andra EU-länder, bland annat Danmark. Och tvärtom. Och innebär det att, vad händer om ni får en träff, då? vad händer då? Då får vi en träff på att det finns en träff mot ett utländskt register med ett diarienummer. Sen så går vi processen igång, för det är fortfarande förundersökningssekretess och internationella avtal som gäller. så Då får vi begära ut handlingar från den enskilda förundersökningen, eller antingen i Sverige eller ett annat land, för att kunna koppla ihop träffen med ett ärende. men Varför tar ni inte eget initiativ till att begära ut DNA-profilen redan nu? Det kräver att vi, har ett, att vi ser ett samband med något annat brott. Och just nu, så, så utifrån de uppgifterna som vi har med modus och tillvägagångssätt så ser vi inte att vi behöver hämta ut de uppgifterna nu. Vi har inget sådant fall eh, färskt just nu som vi behöver jämföra med, med Madsens DNA-profil. Men, men ni kommer ändå jämföra hans DNA-profil. Ni kommer att göra det här nu från 1 november? Ja, när vi kopplar ihop oss mot Danmark så kommer det att gå ja, med automatik. Så, så att, eh, Under november månad så så ser jag framför mig att vi kommer att få svar på om det finns en sådan träff.